Hej, jag är Vilma och Felicia är i skolan nu. Jag är barnsjuk, inte huvudet, men så jag kommer bli en kort video bara. Jag tänkte bara säga att jag tänkte spela in och jag kanske tänker antingen vara mitt hus eller typ bygga en fabrik eller någonting. Jag tror jag ska bygga en fabrik att det ska vara klart. Men ja, det här kommer bli en kort video. Så glöm inte att gilla och kommentera. För om ni kommenterar så är det också bra. För då vet vi vilka rum vi kan vara i. För om ni finns rum som ni tycker är bra. Kan vi gå in i det och video kanske. Och jag kommer skriva vad de heter. Så vi kan kanske typ aldrig göra om ni vill det. Så ni är beskrivningen. Så kanske jag typ hur Vilma som heter så Felicia eller hon heter. Men det var bara det. Så, ja.